Til av Elgarsøtter, Astrid, velkommen. Ja, takk for det. Deilig omstøver. Vi gleder oss, og som det så ikke vi innrettet her, det er til som steg for pinten. Noen ville gjerne lykke gjøre verst vi. Du stender for snakke nøyre. Ja, men vi tar Torskaland av Skronne. Jeg måtte sagt metallepa noen i det, men til Sintesøy, så heter det sterskast ali som vi møter det. Ja, det stefser ikke undan. Begge av styrkeslistan og imot til Ørslittene som Torskaland finner mot Montenegro og Luxemburg mot Lokken. Det styrkesmett Hakri en förskali i Ösne, styrkesmästare nummer 4 av FIFA styrkeslistan, förskali nummer 2. Här Ösne ber det på att det är störst motståndare som vi möter i det. Men förringar har ju vunnit 2 av 4 distnar. Kan du lucka greja fråga vad är det som sänder på spel här tror kvinnorna i det? Ja, det är stanta faktiskt ständer spel till att vi nu för första för kunde spela om vi är till inlägg alltså till undankappingarna till HM vi tar så tatt vi för till EM för 2 år sedan och tar mandla med ett mål. Det är en dyster mellan och komma vidare och det är en stor sensation. Så allt ständer faktiskt på spel och som Peter Sklemmensen säger för några år sedan att så det är vi spelade inte våra bästa mot Montenegro så han tror på att vi har en för 20% eka så får inte. Vi ska Torskaland klara knick och bättre att få bättre slut mot Rino. Vi kunde ju för de våna att det för ska ligga för att Amerika ansväl som där här var George Tinar det anar där här var ju och så där inte alla boll men i alla för är skapar en ölig stämning runt om så här damerna här och där är vi ordentligt glada för att ösna kunna vittna här där här var spalt gåan fotboll och som du ser här och som Peter ösna nämnt ta tid som här är ett ekagir ja vi tar oss med att ekagir och det kom till dem system 20 minuter någon sista diste och det är pur av vanligt ta på man lyckas som att fetta sin då har du inte den sista procenten efter i kroppen men det kan man bara mesha till att inte ge så något taktiskt jag vet inte men fantastiskt och man ser kväda så och för förskan fotboll med kvinnor för ju är det helt fantastiskt nu säga heter något början vi börjar om att vi och har haft för jag först till att kvinnor i förrjun då väl att spela fotboll nu har fått sätta det som kanske inte visste det Arden jag vill sagt att det är två så säger jag en något början nu kör vi då fantastiskt det är sån helt något era som börjar till att väl man inte att gå ruvan till det är för spännande att vara en parsel och skräckna vi kunde så att få glädje kom till och det som vi vånar ver en spännande en av slämnon här för ska ligga kan geva Torskaland en skarsmangeng och en ta kan ska röna av era spelstörande systrar så vi ju i hinna distan och en viss sammål vi då finns ju uppställningarna här vi kan lucka truva och tär som manna tejpa i line och men vi bor ju efter att komma av Ötlen om ta hemma lie fest alltså för ska landslige Anna Sonna dotter Hansen är åter i mål någon idé utläggare Berta Nilsson är återvald att börja i av Ötlen idé nummer 3 Bernadette Johansen nummer 4 Louis Arke nummer 6 Heidi Seudal nummer 6 Osla Johansen nummer 8 Eber Klackstein nummer 9 Ranva Andreasen nummer 12 Olga Kristina Hansen nummer 13 Maria Klackstein Thompson är kommit in efter och nummer 14 Ansi Seudal alltså Heidi bäst inbröting i mån till distan lejardagen mot Montenegro. Ja, det var alltså det Ivan Mal lag ganska efter mitten Berta Nilsson och Susanne Marie Hansen Susanne spaltet han förra distan och Berta sättna Berta är väl Inkson är ju yngste läkare i hoppen och Susanne är mitt där äldre och så kanske inte spela då kan nekva dyster har fysiskt mot till Berta men efter senast att det så kan man faktiskt ta Berta ut. Hon spelar en fantastisk dyster också om hennes position och väldigt väl och pura rollen där så och så skorar hon en avgörande mål så henne kan man inte ta ut om man säger på grund så skulle det vara. Och så är det ganska skilda gott att sätta Marie Thompson innatter. Hon gör det gott i förra distan, kom så innatter i det sättande distan och i där börjar så in i atter. Hon är en som har neck power, är ganska mer offensiv mot till Sigros och börjar in mot Montenegro så tvär skilda går avgör två så är det ganska Milja Simonsen som vi ganska att du väntar skulle för börja in till hända distan tror jag att hon är en extremt god inhoppare. Men det kan vara till en taktiska passion är så nu ska ganska vara inhopparen som ger till att li inte fettler. Det så stort mot dem helt hackas. Ja, man kan se det hända in mot ändan av det snälla när det skulle vara. Nu så gör det spelarna är klara ut hunden om för att komma av Ötlen för löte. Vi kan lucka kött för jöknen ta torskiska lie här. Läkare för Torskaland Malvägen nummer 8 Celta Akgöts nummer 3 och Lisha Barretti dem Karagens nummer 5 Ebro Olsson Gunei ja nummer 6 Echem Kumest nummer 6 Esse Turkoglu
nummer 8 Kakla Korkmaz, nummer 12 Melike Pekel, nummer 14 Selen Alton Kulak, nummer 16 Ebro Topcho och nummer 16 Ipek Kaya och nummer 18 Fatma Ishik. Ja, hatt är så motstövelig ut det. Alltså kan ju alla fortälja att nummer 3 Lishibarn chatta imon att det Karagens hon är mittentower spelarna som har spelat flest landslister för Torska land spelat 2 och 3 av Slannon och spelar dagliga för Besiktas. Alltså de kände Fellonon. Och så är det också profiler här nummer 16 Ebro Topcho toppskytte. Nummer 12 Melike Pekel Östern Vanda Mitchell läkare och så nummer 8 Kakla Korkmaz som dagliga spelar vid Wolfsburg och där vi kände kvinnliga fällon och kvinnofotboll i Europa. Menar att de spelar i Erdal så det kanske inte helt här uppe på alla högsta stöje men det är spelare som spelar utan de starka europeiska dalton och Östern Florida som spelar i Tyskland och i Frankrike. Så heter stark motstå heter. Ja, och om man huktar syndr efter Torskaland senast som Torskaland spalt så är det ett äkta sammanspalt i där spelar goan fotboll. Här är det kommer av Vattlen och därför är det klart till Tjausanger här av Torsvattlen. Först är det Tjausangeren till Torskaland. Torskiske Tjausangeren här, alltså 4 gästerna och så är det 2 Alfakra land mot. Alltså första ören det av Tjausanger till Alfakra land mot. Låt oss höra pistoler för kvinnor. Ja, låt oss lycka höra till att det är nämligen flera avskårare möter upp i det än vi då ser hinner det anar. Här är som vi skippar för en fjäppare till det en tag kanske det här locka i centra fältet så sånt i östra påskafrut i skolan men här ser det inte här ser utlära marfalken hinner det. Ja, alltså vi det ser ut som att det kommer fler folk för kvantis. Egentligen att det är just det spelar det säkert snack vi kommer på att vi kommer ganska till nummer 20 så var det ganska fullsatt Torsvattler men detta här jag vill ha allt att hitcha efter det stämmer ja. Ja, just. Det är så just nu att gå där. Just egen jag på sure vi har någon klappar runt och att det jonkar ner ner. Ja, skulle du höra där? Tack kanske gott. Jag ska inte lucka. Ja, kanske. Ja, så läs nu där. Väl man behöver det höra där i ur skolan någon ösna. Hesa här Lee-uppställningarna. Alltså vi får ju jocknen där Jan Brøytingen av förskali Maria Thomsen in för Sigrun Christiansen mot början av uppställningarna senast och så ända ner turkiska uppställningen. Det är ett stärstli som vi har vi in i flöjre för långa. Flöjre av turkiska läkare någon spelar i Tyskland och av dem spelar i Frankrike. Det är det här absolut starkaste dalten om vi tog så allt show av kvinnofotboll och det lägger Lucas Moisny upp till att det är ett
jag tror det är lite motståndlig. Ja, och då så kan man säga hur är det vitlis i kappingarna. Alltså höttar vi så oloxaliga goa så höttar inte vi vitel inlägande undan kapping. Så höttar vi så höttar spalt undan kappingarna men det kan vara att det är just för där är vi igen. Men det som jag känner motståndligt och det är att det vi ringt att finna liksom en veikan past alene som vi kan ska säga Chabay Luxemburg och Montenegro här så vi efter några minuter liksom okej det här vi skulle köra. Heter ett liv som så när helt hänger väl samman där spelar väl då väl att finna det tar med platsen utanför vägarna som måste bli någon och spela simpelt fotboll då och som så hitcha och så det är utlevera väl fyra. Men inte ganska så stora huar som vi glömde att Lusens rum mot Montenegro så men ja det är en måste som är sen det bättre än vi men vi tycker inte det är lätt utanför och toppa att lägga jocken där kanske upp på 120% så klarar vi det. Så bättre till. Och det är ju här skulle ju ösn rockna den här hemmavalsfaktoren och på det är ju en distor som Sean som det kanske så jag spalter att hörs vad det man har hemmavallen tätje och kanske ösn avsam firmon man har en fjärpara skära i ryggen vad man kan ta ösn etcha för kvinnor och lucka som bär att här är inte fram av vännen. Hindistoren i Balchen ver spalter samstundes det är distorn mellan Montenegro och Luxemburg tandistorn ver spalter över av i Gundadale och det är ju tog att urslitne även här distan och senast och distan och i snär balkaspel och very urgent för kvarjeli släppa till undan kappingarna. Och här följer vi särskilt vi ösnö för så att gånger distan mellan Moldova och Israel som spelar i Balche C. Till att här är kanske ösnö avvart kapping om att bli bästa tvåare men det är ju det rocknestiche som ösnö har varit framme att ta som ta lättasta i stora gasar är det är ju att vinna hända distan så är för jag ju vi är smartare. Ja, hvis vi vinner vid hända distan så skulle inte också som att ta rockmaskinen fram. Men klarar vi den jaunlike så är vi nog sjoft nötter till att hitta på ett i tältna och efter stigatalen och malmon och möjligen till att man finner bästa tvåjärden via finna hur tvåjärden har klarat sig mot 1 och 3 i börsen. Det bästa linjen i börsen. Så hatt det så ett rocknstiche som vi eventuellt om det blir aktuellt så kommer vi ju ta till 17 här alltså spel är som man det börjar här att Torsvalle. Solen skiner ja har ho att hitta sin upp här av allt något så det klarar bättre väver än det här undanfarna distnar men låt det är åter vi möter för skalinon i förra halvlek ut där han valde Soje som effektar rätt vi nu och Arden distan börjar ja på Jordan och på Jordan är senaste distan så det är ett taktiskt upplägg som där också om att låta oss bara överleva sig första 5-4 minuter tog att ta kanske helst satsen jag Torskaland så står vi att skulle vinna distan så sätter han inte här vid 4 månader och ta blåa spelreglerna för distan alltid är inte brott där och kanske ett mål kommer så är det helt brott så det är kanske att utgångsstöd klarar vi det första 5-4 minuter utan att mål så tar vi det härifrån. Ja låt oss komma att ta ut en förrunda gånger för skalinon här fick vi då snä tojena vi det var fint. Så första 2 minuter här var inte ordentligt given näkra så är öjliga rent mint av torska skalinon. Men börjar nu ta kanske inte komma en Olga Kristina här. Ja, missar bollen. Stickningar fram till Oslo som är ganska helter och länkar som Maria här. Oha. Anser väl att du och hjälper till här. Ja, det var anser Esne Rösk till mot Montenegro att hon är öla kvik av vinna bollen efter det. Men här så stövnen skulle hon kanske också som SS stoppar även för ofta så vet du det var vet jag men okej, vi är stanta en väl och kompakt. Ja, så det alltså att vägen är åter i ja, det är inte samma början av uppställning som det heter är vägen att det så här brötingarna av förskalinen är farna fram alltså det är så jag vet att det är Birta och Louv i med vägarna. Liv Arke vid nummer 4 och Birta Nilsen vid nummer 2 och så Birna Johannesen av högra backe, Maria Thomsen av vänstra backe. Lishibaren Chatamon till Karakench alltså ta i hukte ett rivligt någon över lökar som har spalt flest landstister för Torskaland har hon nummer 6 och här färden så bollen är till bättre ringstad Karakench.
Karagench alltid då. Hon är Och Karamias har utläsning att Litcha är en flätare linje, alltså tvära centrala med vattnen så och så har vi tvärvänker som Litcha pura flatt samman vid Taimon. Så det vi spelar ganska 4-4-1-1 helt en 4-4-2 så har vi Heidi och Ranne framför och här är det bara en sån fri roll här ankrat dem och ofta stretch att det hjälpa min så hänger in efter skiftas ganska sent. Och Anna Hansen och i Malnon hever stäge väl båar undanför nordistnar och att det hesa för som ett tryckt ut ur första Malnon. Hon är rönst väl. Där kommer vi köpa samtal rum. Ja, hon helt hon kan falla in i Disney mot Montenegro så för hålla inte här. Det var henne att tacka vid framvis vår till. Hon är tvär kanon Björchingar. Så det var ordentligt gott så hon gammal. Nummer 8 här i myndene Kagla Korkmas och Idron. Hon jag tar ju läsa på Torskaland. Ta stå hon som lidskipare. Det är hon så inte här men hon har haft tandlöjkloten och just nu att torska linon spelar i Torslandet, Wolfsburg. Ja, som du nämnt det Wolfsburg är ju ett ordentligt klassafälla. Ja, då vi tar oss om kvinnor i fotbollen. Tyska fotboll till över. Det är det som vi har haft en förska läkare tyska fotboll. Det var Mona Bräckman. Och runt sig här, jag vet inte om det har varit år här alla. Här där fysiskt välfyr. Här kan man så ösning också att en sådan kapping att ger man en god profil till sådana kappingar så kan detta ösning vara ett vinter tja. Alltså en synsklubb 24 förska läkare som kanske har en dröm om att släppa utomlands att spela. Ja, och det är ganska akkurat det som handlar till att här andra drömmen för att släppa ut. Alltså vi har Eva Klaxten som Gerda och spelar i nästbästa i Spanien. Men annars så har vi till läkare som läser medicin och allt möjligt gott och har fast arbete och kanske checka till att det också man skulle leva av att spela fotboll men kvi inte. Nu har vi några unga läkare som är ganska nytt attali som också säger det ser något spännande ut och kanske till att Eivor är en sån läkare som kan nu som kan visa dem att stabbar till och det är cool. Ja, jag tror för hon heter vi att här var 4 minuter till vi var framme men alltså samband vi så kappingen och ösnen bät här affär utomlands men ösnen att spela fotboll där man är jenta och kvinna alltså att här kommer det att för en tärna som 4 minuter här så kvinnor som är så tjabbat till någon nu. Så Torskaland här nummer 2 Pekel. Här ösnen busse är en vanta mycket läkare skott till flera mål för Torskaland. Det är särskilt nummer 16 som är Malrever Chadarmon. Att bättre ofarligt skott här från nummer 6. Ja, Turskoglu. Som det uttalas. Turskoglu. Ja, man kör den där. Och short. Vi kan nästan kalla den Etche. Det är ett sånt förnamn. Vi inte dömer ut för att han först någon som ser ut vi stannar väl och röna halva time fram över men Nick Martin här har vi det inte som säger ända. Hetta vi inte en dyster ultra först och 6 minuterna döma så vi det inte en dyster här för ska leva det spel styrande över det som för att skapa de större möjligheterna kanske. Nej, utan för helt så är en dyster här vi för att svimma möjligheter tar komma att detta stan ut någon tror om att vi är klara att ta av vi får inte svimma med chans det gör det. Kanske en för att komma här vid frysparsen och Louis Arke att ta frysparsen tar över de Andreasen möjliga för från igen att ta emot det. Ja, det är skilligt gott. Olga. Här är så länkar att ta emot en story. Osla, jag smäcka till. Här håller det att de får i händerna spelaren någon och domaren låter inte vi så komma Ester Urban och som får så att åter kanske. Da må vi så chatt så det är markera och fyra en brottsspark men det får inte vi vunnit den bollen åter och så för skott och det får nästan slå. Nu har vi då lycka här och ska vi ta av. Kan ska lägga ett trust att där den vandrar sen efter Karagench Chatarmon. Så ett inkast till Torskaland. Ja, han så luktar sen dra en mål. Ja, alltså Oslo var kvar dansande också. Ja. Men det kvar var hon en stöv här tog inte fast just något annat än hävan här som hon är där. Det där man talar om att hand till boll eller boll till hand. Är handen nu i en position här det vill det se onaturligt att haft han bara nyra. Dömer som man får en glöjande tackling så fast så helt i armen helt i nät där hon fer ut från och räkat ut ta hem. Så dömde ju Rosberg för det.
Alton Kolak som rundt att släppa av sted här för Torskaland så kanske det ser ut att det blir länk till henne att det renner upp här. Det akkurat som Heidi Sevdal Eisne nevnte utgör att vi drar nötter till att vara klara på omställningarna. Vi skulle ta av och det testar ger att kan du vinna bollen så skulle hitta där bort fram efter kvar är och första position till att kunna skapa ett annat. Ta det inte för hugga sig och spela bollen naturligt och bara uttaka bollen men vi måste simpelthen gärna helt omedla shot omställning så. Det har vi SVR går till så det är inte. Nej. Det är och det här som måste vara fram Arden distannar att det är structure eller image dister och structure image likelihood för ska li ska attacka sig ut här mot distan. Ja, och på få det ska man omsätta sig. Så det bär ju du har alltid touchliga nu av att men ösnet har mentala och överhuvud för alla för ska levna att omställa. Ja, hookboard och skräckna eller. Ja. Men emot hela distan tar där en dag fullt i mitten förra och sätta distan och så nu tredje hade haft två dagar fullt så det skulle vara fit for fight. Det skulle inte vinna omställning. Han var Andreasen som ja, att framför för Sparskär och som Gunnar Chathayemont nummer 5. Så jag vet att Montenegro är kommer fram om 8-0 emot Luxemburg. Som är då jag så chatta här. Ja, till och han skulle dansa efter det här inne börna. Ja, förfällt väl upp på här nummer 14 Alton Kolak. Lands ett kör vi för broar till det vi att få inte som tatt att likar som häver bollen men så det är så som Eisen kallas att boja sant så ständer det challigar han färd störstnaga så ska renna den ojan kvar för så vart 18 center eller kanske resten frysparska. Lucas ans ett det som det tolnar. Jag tror bättre ölja Eva Sant frysparskär. Ja, så här April top 2. Ja, och när man säger hej ett skott för det måste så igen därför är lätt synar så ett jag döma så kör bench för igen. Så vi vet inte vad man bara hålla fram vi är så står in. Så kan Heidi sätta sig på steg utanför en annan så jag sen Röner att hjälpa henne steg vi gott arbetat här på. Så ska onkel renna handan upp till Osla Johannesen som tar handan turen. Jag skär hon inte till att Osla kommer rennande här så att det var en fin renning men ja, man Osla klarar ganska laxa ner här och ner för sparsk. Som min tacklar. Ja. Det är ganska skiten tanke men. Hon fick guldkort hade väl som fick bara under så det är ganska snägt ganska och som du kan säga efter tror jag just nu ja. Så att det mig var inte att man letar efter en spela till och sänder viper vid armen och så jag kom till fram till bollen och kan spela till och det bände ju bara att jag visste inte och så det väl visst pura roll skulle vi ta det att vi visste inte ordentligt väl en och för inte en panik så hon skjuter bollen längst fram till ankan så och är det det här vi skulle minnas till att det ska helst vara orska och i början så för skulle lägga någon alla 5 minuter där alltså det heter en dyster här man ofta tar det i biten att man tar kanske ett kvarter sen och det går som ja och det tas med vi skulle man tar så ofta om Elva det första chunmostnaren tar då spel mot en Leo som är för att skapa distans så ska man ta så det första chunmostnaren totalt som blir det här kanske att ta för kanske onkel glott över hur mycket och när vi kunde bli att komma in men det där om man första chunmostnaren skulle vi stanna väl och very stöva och simpelthen så jag för att Elva skipar och ta några satser ta att man minuter så kommer vi hit på om kanske vi kunde låta gå sen mer distan så det var ju så att det helt fullt ut och vi skulle inte börja det på framåt. Nej, så är gott ut så för ska in någon här till.
Men det som glädjer mig till att vi har faktiskt en ordentlig störst bok. Och det är ofta det som kanske inte alltid är så störst. Till att man blir skiftat in så skiftar du att faktiskt vägarliv, ja, till vägarliv och det gör vi inte då vi skiftar ut. Att skiftar vi lukar väl det bättre så till ordentligt glädjeligt mot läsa landslagsutveckling. Vi tar nekva lägare att ta av. Det är glädjeligt. Och här var en tanne då är ni argen att här var det flera läkare som ösna kunde vara vi om det var bättre plats alltså här är flera efter här som är så komma från. Ja, det är capping och plats för det är ju skulle backa så önig och att det ganska touchar att det ta hade vi döme om att ett airport till alla sig kvinnor gav en utöka gav en touch 11 airport. Alltså det var inte något attraktivt för ett landslag så nu det blir capping om att komma landslag så det är till det ena som matar fram. Så skulle det lukka ansett så kon gott väljespel här Löv Birgitta Nilsen och Schaka. Efter han allan vägen ner. Ja, så ska hon gå på plats och så är skjuter några backar åter av henne plats. Det räcker. Kork Mats Ola där till Pekel här och han sätter Anna han sänder det och att du bättre för han som vi har här nummer 14 så Diamond Ösne Alton Kolak. Så är det så att vinner bollen. Ja, hon är nekva meter än upp nu och nu måste vi skompa upp. Vi tänker efter. En samma där Ungen vi en Ranva kommer här. Aj, det här kunde jag också färdig hinve. Ja. Jag skulle ganska säga att det kommer högt i mitten. Ja, det spelar om Heidis ej fryspark i åren. Ja, ska vi bara inte leva fram av här. För en Ester Urban som dömer säger att det är fryspark till Torskaland. Hon är ur Ungarn, vi låter henne roa här. Linjevägar där Katalin Turdok ur Ungarn och Ivana Leskova ur Slovakia. Och så Petra Chuda som har dömt Tina Bordesner Forskalinon ur Slovakia. Hon är fjärdedomare i det. Fryspark här. Så är det borsten! Aj, så är 8-0 till Torskaland. Melike Pekel, nummer 2. Hon är Vanda Mitchell och här ser vi att ja, hon slappar stanta näka uthärna in i brottsteinen. Ja, att det här kom inte ordla så väl vi som vill dingstockna att den första 20 minuter skulle gänga. Att inte bara hon som sände pura fröj. Så jag vet det här. Förstår inte att man touch och säger så att pura fröjer för vi står ut. Ja. Gott fryspark. Det ligger akkurat sån en så stöv vi här man skulle vet om avvägen är i bulten eller om det värjan eller kvart och så ställer satt ett par hitchas tänker vi. Ja, så 8-0 till Torskaland här. Målskytte nummer 20, Melike Pekel. Melike Pekel, alltså Ösnia. Och nu är Vanda Miklo. Hon är främsta lökare till Torskaland. Ranva. Det var nog snöjt, alltså man är inte så att hon slapp att köra vidare här. Det är ju ordla. Damerna går om vi också det han. Men kanske därför det är vi ska be Petra för in nu. Är det Petra? Hon är fjärdedomare, hon är dömt innan bord. Ja. Han var så hörde också men hon var ganska så friare. Men det är nu är det som omstående brötare just nu vi rättar för 1-0 och vi det här var största parten av dysten efter. Så nu kommer det chock som har stannat väl att servera och hålla mål rätt. Det är inte rätt mer det och så är det ju att det lukar mycket som vi tar på 8-0 eller 4-0 alltså. Nej, det är inte så att om så är att Torskaland tappar sundist och i synen bulten. Så mot Moldova. Ja, Israel. Nej, Israel och ja. Ja, här står Moldova. Vi ska bara ha en vinnare här kan man säga. Så här för Hitler i 60 så tog det tutningar mycket vi tog så malne. Och så är det nog näga vi tar an på kostnaden ända med Luxemburg och Montenegro vi malen. Jag vet inte hur kostligt det är det tutning men så tappar vi så skulle det vara 1-0. Men vi går inte för att satsa på att ta så vi de 1% chans hela. Så nu 25% säkert kommer det. Ja, nu ska vi helt veta om
tyvärr var att lätt tja coach i Malmö tja Torskaland det tar emot i Hasson frusparsen. Det kommer sen det stitch så att vi det trutcha likar som hade runt sina fria position så utleverera onside så det här lastver så var det. Det var inte så helt galt. Och i distans som vi nämnde som vi säljer för vi till Israel och Moldova här i framvis 0-0 torra i mitten. Ja, och det ger så till att här är ett steg för att alltså man kommer upp på 6 och vi tänker efter oss 60 innan. Nere foton efter. Står Korkmats Chatamon som nej, det var det ganska inte. Torskestjölagaren. Det är Moldo har inte målat i köknen än och vi har lärt det ja. Det skorar ett mer. Ja, nu skulle jag veta, det kan ju vara att Molly var om att först skulle klara svär efter här. Det så vi ju mot Montenegro att ta bara här väl till och ja, hur skulle det stäva? Vi har 12 man vi och Torsvald det där. Det är samla neck för att ska blåst någon och vi har 40 minuter efter spel och plus att läsa. Så nu kan man säga att vi spelar bäst har vi släppa det på och det var nötter till nu så kanske det friare om så var det mål om detta sätt distan det ganska värre det ganska friare att nu vi tar betoina att kunna omsätta lockon till att okej så prövar vi ett spelstil och det är nog när man är avtal åren kvärt gör vi vis vi kommer från. Ja, nu får det utförna så jag hur så för ska kan reagera på det här målet som tar finns mot sig nu alltså 30 minuter så igen Melika Pekel lägger Torskaland framom. Så ska som bollen innan Ramina kom. Ansi har Oslo visar ösna ja. Så han var här. Ja, kommer hon till välja ut och väljer väl. Skick. Han var Andreasen ligger av ett långt gott Anna Hansen. Att det Oslo och Saga ja. Oslo Johannesen ser ut att ha finns helt. Oj, vad känner på en lilla knäje ettla. Det var tacklingen om man tar bollen när verkligen tror att Torskaland kommer härst och gärna med vinner bollen men så man inte foten vi men att det kanske någon ska bara gänga veck. Men det är som är vi får inte neckplås tar vi lägg och vi tar inte neckvar meter och som kan vi skulle göra att här är det shootar akon så vi skulle vara inte mer kreativa kan göra vi bollen tar vi komma från Omma Samina. Mo här var positionen att spela till att han så att det är en lägare bollen för Lange så är det då. Det blir rösten ta för att köta minne syns om för att hålla mot Montenegro här för ska la ölja längt att jag vet någon och heje ringt vi att finna spelmöjligheterna när det kommer långt ner av vattnet. Inkast till Färjan här. Ja, så ska det ju vara sagt att vi har man motvinden nu för Rollache och sett nu att jag har ett undanvinden så. Tack kommer vi så glädje kom till. Ja. Så nu är vi där nog en som står vi att vi nu inte låta flyga mål nu och kanske resinte mer akutnar av att jag tar vid så här bollarna. Skället kompanjon like Arnold men kanske att jag spokon. Ja. Detta vi bollen. Kan du? Ja, först fruspark nu. Det är nog tonar flöjten. Adamara Petra fjärdomar som är röften. Ja, alltså en bulter utan några beinlös Atlanta bara fram efter men Kajera vi så framme så må Haiti och Ranvella Oslo för att de sitter sig samman som man vet och vi skjuter på en position så man ivermanna till positionen. Frispark till Torskaland här nummer 5 och som Gunnar. Det här täcker stort. Så jag vill helt varva där bollen och kasta bort.
det och här har vad som så helt ganska ont vi alltså här är ju nog så behärligare stöv i lötne. Ja, och det så bolltryckare att Lunch där har bollen så är ju inte vant jag för och det har vi sett hin och dyst någon att här spelar bollen för rollen med så och skapa möjligheter. Det går till. Och att det så jag vet att ta det förska fötter och bollen så vill den bara lossa över så långt fram som man klarar. Istället för spalter på en lös en villagare. Men det har gått kämpa och gå in. Det är nej att det skiftas om att pressa högt då. Så är köras pura flätar alla samlar. Ett trouble till att redan vinna en boll som man ränner efter och ränner. Men så gör det motvind jag är i sträv. Så just nu inkast någon här så vintern spelar in nu. Alltså han där var att de får en inkast någon. Jag vet om Maria Färran vet du in och vet nog kanske ramva täckta i sig. Ett fruspark och fick en skump rich natt. Maria. Ja. Ja, fruspark kanske. Var vi tror på bollen lite. Ja, så må vi finna det också sitt lokom. Vi stannar helt om meter ondalt på nu. Jag vet inte vad vi skulle om man gör det kanske ja. Det är fint. Osla. Ja, för så vill jag ta med alla bollen man vinner så ett inkast långt upp på vattnet. Det var skilla gott. Kom få att här Ramva vill ha bollen kört. Alltså det är Maria som ska ner att ta det till röjlig motvinter som först kvinnor spelar och i veckan nu. Det skulle man tro kanske vara alltså det måste först kunna då minst lugga väl att brukt som torskeska. Nej, för ju hemma små på allt så event. Ja. Har blir så för en att hela 5 minuter. Nej, det är Olga Kristina, smäcka till. Olga Kristina kan kanske skapa möjligheter här. Olga Kristina Hansen. Okej, jag tar den spars. Ja. Fralukt. Nu ska vi ta av sån där på stolen. Nu ska vi ta Liv Arken igen. Ja, till och bäge Liv och Birgitta Nilsen på i mig värner till största läkare som vi har alltså i hatt. Högsta läkare om man kan säga det så. Ranva, han ska också få en den här att ha någon sparska lite väl. Och hösten med man killar i väl här här. Ta lugga vi de fick en show va. Och hatta Doran var Andreasen bättre än Örjan i karriärer i förrjun i att förrjun. Här så kör vi efter. Hatta hej inte för första mål hon är skott på en lös att spark. Det är inte ver och jag skulle fräckt över jag just då. Efter sommar men hade det han så ska då också mer vinter ligger bort då och hon ska faktiskt inte skjuta så nära målen som hon blir men sen får sig ut ganska 5 meter och så ska vinter ta det sista. Det som röjner är men jag fick syns ut från Arnold så här så här bara när sitter målen ett mål kommer ner och finns retur ganska. Det som är äckligt gott det är den få så returarna. Ja, och vi behöver få så här dejpalstövarna alltså behöver vi vinna sig hotnaspörsna ta ge faktiskt öliga goda möjligheter som vi såg här att dejpalstar kunde komma öliga väl vid chauffören kunde det. Ja. Så är det Maria och den här Melike Pekel finner Korkmats spelar där fräckt 8-2 i Frjökon avsätter Maria här. Nej. Ja, för några skumperitchen här till Södal vinner ett fruspark. Jag tror jag vet att EU-skottet jag ber ju vägen här hon säger att och spatsen kommer mot hött hon också beina kvar kan ni få en borste så snä är minst vanta så hon färda nämnda till förspegn att det var skilla gott och spärra till att ska bara få en veck. Så hon är en klassaläkare till sånt allt det önskning inte. Nu har Montenegro ökt om löslarna över av Vattlen. Här är 2-0 till Montenegro mot Luxemburg nu. Så Luxemburg tar bara Gastali i Balchnon till ett liv om det. För Färjar vann och 3-8 av Luxemburg. 5-8 orsaka. Och Torskaland vann 0-8. Det framvis Jan Lager till i industrin som vi följer i Balchise. Ja. Israel och Moldova. Aj, nej.
vintern tar rätta skott och gör det ganska syns ofarligt. Ska det så samman om till den första knappa halva timmen alltså det kände chilligt att över Astra 18 men det är väl godkänt först Henrik. Ja, alltså Torskaland har haft bulten mera och har skapat flera möjligheter. Men vi är komna till några stöver här. Vi kunde få några borsor och kunde jag kan säga man ganska fint ett mål som vi hade mera häpne vi och men det som mest kändes är att vi tar man mot vinner undanvinden och tog tryck för fullt och fast på att ta ett vänder sätt någon läge så kan det gott vänta så koppa att vi kommer att vara neckmar av bulten. Så jo, vi tar steg väl i värjene och att ena mål kom så på att det måste nog ta var äckla chilligt och du skulle ganska huxa så den väl något så gör back nu att det måste vara. Ja, för ska det så jag vill ha checkat allt fältet efter att täcka och ska Heidi se ut av att någon nu inte ska det var funnit Blå, ja. Att det är man blöjer så ska det här skorsla knänon som vi ser här som henne varslig ronga det så manglar hon in i vägen nu men de så checkar det här att det bättre. Släppa vi det falskala på sjurasen här. Ja, det syns underligt att alltså terräntar har haft och mål av så längt och så när det andra vill pura roll och så att det mål ja. Alltså det är inte väl så att han står vanten annars är väl i åkorna. Nej, det är inte rent allopspel där var först. Så ska Osta även på bollen kom. Fint. Så fruspark jag kommer att lägga flyta spela långt nian. Heidi Södal är framvis inte kom att dra vattlen men ta ferrond nog ta man röra vi att ja, att det här att det är knä in China. Att det är det som heter man tycker ätligt till hina läkarna vattlen att man inte kör att smitta blå med så man är sjuk. Så att det ska inte vara fast väck. Det är en regla som örstimlar nekvar spelare så ofta att det är inte att Atlas och ösning blå kommer blåsarna som vinner stil så ska hon ösning skiftas. Det ska simpelthen inte vara blå av till någon. Det så vi det där i opraktiskt. Ta i alla Sejamon spalte nu. Senast så det ta i Kara Jansson som var ute mot inte komma från Atlas som man leder sina blåsar. Jag tar väl flöjtat olja i det någon här. Ja. Det får inte det lockor men sen helt att det måste det syns travet att det hinner. Ja, det är så det på så när som det är så att det är inte lätt ofta lägga bult att det är motvindigt. Du kan lägga något högt. Du vet inte ordentligt kan för. Du kan leva en goda låt ja. Nu har det så att det en debult Torskaland och Heidi alltså komma av vattlen efter. Så för ska det efter fullmanna. Oha, vi stod ja. Och kom. Jag ser inte mer tryckar här. Akkurat här, ja, hon släpper skallan, men vi gör inte service för att hon inte ska släppa skallarna. Så vi kunde akkurat samma att ha också någon. 20 år gamla Ebro topp 20, som med vid inte är toppskytter till Torskalande. Det är alltså en runda första mål som vi kunde släppa undan, men så kanske ska det vara göra dem så det var på det på stor. Så det är just där filer det på stor när kan det är i öppna spel. En kastelfärgare Maria Thompson. Som åter alltså vi från början i det. Börjar jag på en mot Montenegro. Så kunde man finna Ranva steg här. Så en längtan fram till Oslo. Jag släpper till Hotny och få ett inlägg in 4 Oslo Johannesen ner vid bollen. Hur Ranva vill säga. Så får vi nog ett inkast till. Maria Thompson vet om hon inte får komma vid någon länkon inkast i här. Så det kunde ju minna om inlägg
vi kvarst till inkastene. Ja, det är ofta minst lika god som man får ganska man ganska mycket stöd på stort eller man får ganska långt in i brottssteinen. En längre fram till Ranva. Ja, här var det Jordan Hacker. det är fint men Ranva lägger in Iron Nicker kan falchera. Det är nog 1-2 sekunder efter här Arnon var nej och lägger bollen in så kunde det vara först över till att de fick alltså vänstra ben och vi hade fuckar in men vi speciella kvar. Men Maria har snär få oss inkastne bara och vet om vi får avsluta. Här så kan bli en dyr Michelin här. Nummer 6 Turkoklo. Maria, ja det kostar ganska kött frusparsk men ett inkast till Torskaland. Pekel pura frui här smäcka till. Oj, hur kommer det stanta så frui? Ja. Där stanta öliga maknar alltså. Ja, vi sova stora part alla spelarna så hemma alltså det som om vi har lärt oss att det ger också på en måte men det ger det alltså inte. Det här flyers Rangers spelar på. Alltså för den här alltså det inne kommer ska ju att visst Torskaland visst själva att höra lägare med så en pura frui så var också Kristina Hansen som var nödlad den efter Oha. Nu spelar vi det inte vilt. Så vet om vi kunde svära hinvinn. Hej till Seudal. Kom så, Ranva Andreasen. Här är det Oskar Johansson ner in i bröstet och smäcker till Ranva Andreasen! Till Åtton! Lukas och Seda! Nej, jag får inte se det! Jag får se att det är 8-1 till färger! 8-1 till Andreasen! 8-1 till färger! Men skjut vi vet vi taggar det. Kattas vi får. Oj, det kommer så gott. Matigen så kör vi då Galdur Ranva Andreasen här. Oj. Så jag ska ta det här Ranva. Så ska så santa. Fantastiskt. Ranva! Äntligen fick Ranva något som håll och visar till att vaska är profilen av sin linje så läs German då. Ta inte annars. Vad ska hon göra annars? Klasse. Gott Ranva Andreasen. Det var så benchfest bättre för på och ta god i helt farligt. Men Ranva hon är storast ner. Hecka vitt. 8-8 här i Hörsvedle. Ja, nu har vi finnat 8:e målet och det är helt en standard gott. Vi är väl nökta här uppe och välvande. Och det är ju det viktigaste. Det är det viktigaste. Let's show resten. Vi är regler. Självande ska heta bara halta hem och gärna blå att lanser rösten men i alla fall tryckningar vi inte vid i alla fall få jauna och här touch minuter Arn Hollegösten. Nu ska vi inte gärna bort här. Nej, inte Jordan av Malaga. Fäkar den där alltså. Birta, kom nu. Ebro Topcho och där släppa till sig skotten som tog bättre i själva målet. Vi då ändå inte se ett väldigt skott för att höra så som hur rakt målet. Det kan se att han har Ranva gör där. Ja, men det till Ramos Alvaro, inte så jag vet att skott hon kan vet. Alltså du också ganska ska bara lätta där släppa shotta sen det lät så. Absolut inte, men det vi där häpnar att vi tar inte sitta bättre att ta. Ja, det är inte så jag vet har haft fantastiskt spel. Jag vet att ge dem allt och några chanser också att det stövan 1-1 mot några chanser på linjen haft. Ja. Så vad jag vet är mer effektivare ett land. Jag vet inte. Så vet jag bättre li. Ja. Ranva. Hur spelar man? Fantastiskt. Så Poha. Nu får det SN Sean det är äckligt att lägga till time ligger ner här och så utlatt det början när vi in men nu får vi SN lucka luft och får lucka snacka samman och så vidt. Nu är vi att hålla igen. Nu ska vi inte lägga fram här. Nu ska vi till tredje det här är hållakstå. Men det är den här Ebro Topcho alltid som ligger som är sent i att skott i att hon vill snö. Ja, ska bäst och i benen ja, det är nog rätt kvar ut hur hon skjuter. Hon skjuter Birta ettla och hon känner för trötter. Ebro Topcho Edron hon är alltså hon har spalt 21 dister och skott i 8 mål. Spelar vi Konak BS till så ett fälla ut Torskalande. Nej, ja. Ta vad den får när börn.
Så må vi vana att hon kommer av fötter efter. Ja, det kan vara att det är sort obligatoriskt att de ska alltså börja komma ut. Jag vet inte. Ja, och så utla ha på inne. Topp 20 här. Hur bara något. Men det är annat emot till att vi tar skåra Maria till är spelat här att jo det är så alla spännande om vi nu klarar att spela kommer vi är. Men det är spelat här det är bara att vi får alla typ projekt här att vi tar skår i kvarjundiste vi klarar att skåra som man vi klarar att spela upp mot Linon. Det var ju det har vi vunnit två och nu kör hålla grejer och det är Janlagra. Det är ja. Och det här vi har varit tampligt utgångsstöd till 17 halvlek här vintern ösne för att blåsa åkara vi kan man säga så få undan vind i 17 halvlek. Nu ska vi lucka halta till halvlek ösne kanske inte få ett mål att rätt på vet. Det ser ut som vi lägger näck 4 vi lever. Jag vet inte vi lyckas också man kanske helt rätt. Ranvar röjner att hiva bremsen upp här, stäcka då i mån, men det kan hinna blåa vanta mycket här. Oj, hon lumpar flera förskalökare. Ja, hoppas sparsk. Och ger en öla goa skottfint i här, bara snatter om sig. Och vi tar två likar som hoppar på den, och här ska det är så rätt onödigt. Hotnasparsk till Torskaland här. Jag tror inte det måste vara några hotnasparsken nu och det så. Vi sitter nektattar Adam och få andra bulten bort och inte också bara om att Gustav kommer till bulten men vi ska få andra bulten bort. Jag minns till att Torska ska målet här kom nettopp på Deipals stövo. Ja, så för stänta vid pura rätt. Ja, och det här skiftar alltså ut Torskaland. Det ser inte ut till att Epro Top 20 kommer innatter, nummer 16, som var borden ut och Johanne vanande ständer inte allt och ytla till, men hon släpps ju ut för en inte av ytlen atter som det ser ut. Torskaland till Röjar via en utskiftning. Men här skulle jag veta om först ska ligga klar att göra för sig Argen, Osla och fräckt ja till Ranva. Så vi runt till Heidi Söndal och färs ordentliga, alltså Eivor, ja. Ja, det var gott sammanspel här i vänster så är ju och Steinfrid vid beina vägen kastar bort och spelar så får den efter. Olga Kristina Hansen. Så att Anse kanske skulle släppa till skott här men oj, ja, det är gott. Gott här, ja. Börna till Ranva Andreasen. Ranva smäckar till, ja, och röjder att vi skott i hesa för jag tar ganska synder optimistiskt, men... Ja, det är så fler än näck att skotten där har haft och det är näck väldigt stöv att täcka det så. Får inte röjna. Det är också vi och Lie Maria. Vi spelar bäst har vi blivit trustare det har vi vet att 18-4 eller till att nu då så har vi fin chans att det vi har skorat mål. Ta spela vid bäst. Har Richard mot Vetchnon. Simpelt den. Mot Murnon, ja. Det är David Goliath vi det trivas bäst som David. Ja, man vill det nästan tro nu att man får hålla att hålla också. Okej, nu backar det åter spelar rollspel men det är ganska skilja väl va. Vi klarar att hålla time från flest möjliga om jag vet röda läppa och sätta ter under press så inkastene som kommer här det är för att Maria kastar ett inkast som simpelthen det kommer lucka in av vattnet och så fyker bollen simpelthen ut efter. Så det är vintern darvar alltså det man kallar vintern darvar spel någon sätt. Ja, och det är ganska hon rör ganska äsna lägen och öla tatt på linjen för att vi skulle ha större möjlighet kanske få ett nytta inkast hellre än att få långt in av vattnet så. Ja. Ja, skulle kalla det Skansen talte med över kanske skulle bara en spänt feppar av fjöld som sitter och klappar i bjuskullen och till stort lite så att det är sån extra kommer att hitta efter det någon idag. Nu är det Heidi Söndal som ligger här. Var något inte allvarsamt. Nej, det har vi så inte råd till. Men så vi nämnde annan dag än Heidi. Hon ska det ska vara neck 4 och någon för av och så. Hon borde neck vis spela vi. Och för ett ojnägat och äldre tar vi ofta usett till 4 några snottorna. Birta Nilsen. Till Anna. Oj ja, man är jarver att ju vägen är här till pura cool. Ja, det är fullt. Vi kommer ur Sverige stövne och vi drömmer få skapa en ett upplägg till att kunna spela och nu all så ja, då kommer vi väl på så.
Detta är det kom. Alltså hon är ju som skulle detta och kanske kunde vinna frusparskar. Hon också allt hon är alla bara hon också alltid helt om att vi ju alla på. En detta och ganska svårt näka som har missspelt. Turska Glo här i av Mario Thompson. Halten i här har vi att onkel ropar här nere, Lepator. Ja, det är ett varmt mat där väldigt på att du kan så varje spelare där ofta två som är ute kvar för att måste lägga en ger. Du kan lova att släppa till ett inlägg. Att så in att släppa in mot målen och det är väl man ofta efter kvar väga så igen är ju linan. Ofta refererar bara lova lägga att släppa till skott. Det så att det är inga för oss. Ja, här till har skotten och torskon inte giv ta stora urslita och helt inte giv Hobruch i Malmö och Hansen tar jag har faktiskt inte rakt mal till skotten. Jag tror inte skulle få det veck. Nej, det är nog och nej just att affär då på det. Olga Kristina som ganska färran all på i Ponter vänkan här. Ja, nu 3-0 till Montenegro emot Luxemburg. Spelar ju samstundes. Att här spelar så tror inte stå övervärt i grundadelen. Ja. Så är ju Luxemburg för att få näka sti i dessa kappinchen. 1 minut lagt det att säga att vi för att hålla igen. Nu ska det inte näga bort. Ska det hålla till hålla få spel helt ut och så när få några inkast och få ta mata på att hinna att gänga så där en gång nästan. Så alltså så rätt som vi vill sätta fot till men vi räknar fram efter men vi det är alltid det för akkurat här som vi vill och ta kan skapa något bort stöv. Pekel, men till bättre är Anna Hansen Värchen i förska Malmö. Så spurningen om man ska flytta av, släppa på hållet nu. Det vill det vara skilla bästa bakt nu. Skulle kanske inte göra det hon kan möjliga att säga till. I skick till Turkoglu. Ja. Ja, här så halvleikor i distan här med den Färjar och Torskaland. Ja. Åt i halvleiken alltså så börjar jag det här säger att avvist till Torskes trust och jökna att förhållak men alltså ta ett här skara till 8-0 här till 6 minuter i Färnherheidi. Alltså ta också video. Okej, låt så bara hålla det till halvlek. Ja, det var faktiskt det också men ja, så händer ett eller annat. Vi får mål mot och så på grammatas så också. Okej, men nu måste vi på och så knappt så gör vi det. Ja, vi kunde faktiskt göra någonting som kan faktiskt vi klara att lösa näck bättre än Torskaland. Alltså, och kan mål kämpa så att säga onkorna och här skulle nästan kämpa släppa mål så. Ja, så är det klart till 17 halvlek. Späntar som vi vana vi sån det att också för smala för att komma Heidi. Är vi späntar? Det är kör. Alldeles inte. Sista halvleken är ser innan under kappingen. Så nu har njöt att sista 5 minuter. Ja, just. Lunch till få tar att Torsfälla spel. Så det är Torskaland som rycker till att börja här. Du vill ha kaffe och så ordentligt. Ja? Ja, slapp. Ja. Gott för att Dolmon närmare centralt. Jämt till man brukar hålla sig till, Heidi. Ja. Tar man inte spelar. Så ja, alltså att vintern är ju att de får inte minka över här i medan linjen har varit till hållök. Och det gör alltså förska linjen undanvind här i 17 hållök. Väl man inte kan ta ganska. Johan är möjliga. Ja, det blir ju kan de vintern mycket över eller med vi så flocken. Ja, är det ett flock någon. Ja. Det får en uppending. Ja.
Och det kommer att vara några firmon och många kommer motvind till Torskaland. Jag vill lucka sträven till time som man var för. Anna Oha, ja. Det är okej, Det lucka just men det var säga signar rockningsre syns upp nu att får vi bara Anna Li och Israel att Moldova att häpa distan i början se. Så här vi ju fyra steg om hämta stövan hälsar. Här vi ju fyra steg mot ettarnon och trojarna men Tali så bara hevet 7. Så det har vi satt på back nu. Och det här ger vi så för en biljett till undankappingarna. Japp. All inclusive. Sannligen var stort löst. Halt att hon är i augusti så det är synd på att det faktiskt var månader när man ska spela till att Lyx 4 eller helt alls. Ja. Nej, det är man också just allt för att finna vi igen. Ja, det är alltså framvis 0-0 i dödsnån mellan Moldova och Israel. Och alltså som kvitje hitcharen kanske har lagt märkes 8-8 i hesson dödsnån. Och så är det distrin över av ett Guntadale. Han är ganska ösnö. Han är ju för en relevans i mot lockara bulk till Montenegro och Luxemburg alltså spela så innan mellan ösnö nu samstundes vi hända distan. Här är 4-0 till Montenegro. Ja, här är en bara lite kris av domar finns Fibsburg för nu ut så fjärde domar innan döm och så måste man nutcha fjärde domar och det blev en försk som blev fjärde domar här. Som annars skulle ha är uppgifter som distan. Ja. Se så står. Man är kvicker. Du har ordentligt följarna ute här i Hallersson. Ja. Ranva. Ja, då längst ner här i Shortland här för en grad att ta emot det. Kanske så kan vinna handa bollen. Ja, det går. Osla. Didem Karagenc, den är Lishibaren tra Torskalandet nummer 3 här. Alltså en av dem som har spalt flest landslister för Torskaland. Oj, nu skulle ganska ett sak här och skott som ja, typ bättre för framvi och räkar oss nu en föring av en. Ja, och här vill jag vi att man kommer i handen men det så jag vet att det här. Ja, hon väntar sig runt och kommer i handen först just så redan jag örvis i här stön så men man kan dömas men att det är några när lie och ja, spåringen är mycket hot och sparsa time och är minst gott för det här. Så nu ska vi vara arvaknar alltså. Jag skulle vara vakna här till att det är det bultar tror Torskalandet. Anser att han inte måste anta berör in i bröstet. Här flyger hat Anna. Evran. Tunkna mitt i munnen Maria. Poha. Jag vill säga Anna Hansen, hon är vuxit över öliga tryck i första malen. Ja, hon så visste inte några grundlag vi skulle stora kvar för hon skulle spela. Kör bollen in till henne så det bara att ta det pura roll. Ja, jag kommer ett. Nej. Så är spänningen om vi måste ställa om till att spela sin dröm allopspel i här. Han var Andreasen över ja, nej, Oslo visar att jag vann någon men bojar ganska långt. Maria. Så Berta, första beröring också ska vara center Peter. Ja, det är gott. Oj. Han texar till så det var fint Osla. Så skulle du ganska ett nummer 14 att ta emot. Ja, typ bättre för han upp om här. Allt hon Kolak som rönns vid skåt i här. Osla Johansen kommer för trattar. Det var att vara att Ansi i Osla. Ja, Osla ja. Fick han en albo eller en arm kvar i andra ja men det var nog inte vi vill ja. Men nu att jag har haft en sån här att vara trutchast över mot och mål och vi har inte varit framför mycket Orlen som vi har haft några tutning så det var kört av planen. Maria väl ner att stöta borster här anser till Ranva så kan Heidi Seuta kanske ränna där av här. Heidi Seuta. Au, här är hon teachen. Hallå. Hej. Alltså,
Men du ska man veta, va? Ja, det luktes den frysparsen. Ja, om du spyrst och kontroll du ser det. De har kunnat. Jag vet är pura objektiva här. Ja. Jag kunner Här kunde man inte säga frysparsker, så jag vet. Alltså läka bollen, men hon tycker det är annat alltså. Ja. Men hej, det stopp för här så har ju inte finns annat. Ingen chans. Nej, vi hade varit oj, det var gott, men det har gått där andra. Hon lägger han åt så ju på vägarna. Mer av här så kom. Eva Klackstone kanske kan servera också som minner om här. Birna. Tar kon lack. Nej, också allt hon kollack. Men först han tar imon. Ja, hon gör det gott att. Först frispark. Ja, men vi det ska sätta trust och Eva Klackstone. Och skilta och när mål åt för Brostein. Det är väl en vänlig tror jag. Skiltar simpelt ja. Det var för tunna rockning. Jag vill inte in i som att men vi ser inte något tack. Skulle hon komma till skott. Nej, inte trust. Ja, first inkast här, Birna Johannesson. Over av ett det står mellan Montenegro och Luxemburg nu och till alltså Montenegro som är framför. Här Pekel och Edron Orsaka. Hej, jag snäpper för att inkast. Och Tottenham spark. Stegen. Det var för kvar stöverveck. Det är lyckas som det, men okej. Det har inte varit så skarpare än men och det är lättare att få bollen ut från undanvänd igen. Jag kan väl stöva så. Ja, alltså Hotna Sparsker, Alton Kolak nummer 14, färdig ut att täcka till för Torskaland. Och han vill snöta väl mot målen alltså nu Fan Borsi. Nu tar han spark. Att det var lucka vi men om målet som Montenegro sista distan. Jag bara inte var färdast och ja, och ingen ordentliga för att nej, så kör man normalt på och bära till vill till Martla men ja. Nu tar han spark här. Ja, det är för så i Sweden. Det ser ut som att Kristina tar pajka, det var shot here. Där får du raven. Okej. Eivor Klackstein, som stannar fyring här. Eivor Osta som så är det så som att Osla och Ranva på stom. Vet som det bara tillvilt. Ganska Alton Kolak här och Eivor Klackstein och kappränning. Ja. Averna Center och Smash här Alton Kolak och så där med det. Man skulle nog ordla visa Eivor hur man gör en goda finte men man fann inte att vara stor measure från backlinjen. Att de måste göra rätt. Men det ser ut som att vi tar Sintra och när bröting och jag har alla för förvirra Terra Sintra. Ja, Vålande kan ta rycka. Vi lötne är det utanför Torskaland som lägger ett ståtrust motvis förska Malmö här. Nu får jag räkna ästen till tackar vi Vålande att locka firman. Jag tycker trots syndrom att det är ganska Torskaland och här vänner vi sommar och sol men alltså heter ju inte ringt fotbollsväver alltså. Nej. Det är så små låter då. Ja. Rock där så är det inte för. Ja, och Kristin också om en länga sändning här till Randve. Han gärna shot uppsättning men det är väldigt kommer nu i Alaikara. Och här alltså frispark till Torskaland. Torskoglo nummer 6. Ipek Kaja teker frispark här för Torskaland. Han siktar efter Pekel. Här hade man kommit att rätt hjälpa honom här.
Och Louis Varke är okej men bollen för borster och så kan Eivor kanske så släppa fram vi här så Sen missat när samma spel här med Birno och Eivor klaxar. Nu ligger vi Oslo och Haiti upp i toppen och hängande som touchar här ramar för ut av vänster så. Det är nog då jag vill att vinna bollen och så spela back fram med bollen och vi kvicklägga. Helt ganska föran vi har sända bollarna ner från vänster så helt än att Roskar denna där. Hon är bättre att lägga där än den hade själv. Att hon kollar och hon ska sätta vi släppa ju okej loven jag skjuta om hattet här. Men här så kör vi alltså att här kommer Fleur Fernandes i skott nu här till. Ja, det säljer värre hon. Ja. Där spelar på. Spelar på Steiner. Det kan hon lägga luft om handa bollen tjänar så att inte står vantarna för. Bara blev vattnet det. Men alltså det är så spelar vi att här få Nick Möller alltså förla så att kan också de ju alltså räcka mal. Ja, så prövar hon för så ska nog också skita och det är som är vi vet inte grunta vi ger dem massa chanser alltså och Leo på att ja men det går sig ordentligt som chatta men det är också inte näker som toar på men vi ska hålla dem från chansen. Här ska vi ta bort det. Det är så Ramon Andreasen själv som ändrar ut här så bollen Heidi Södal in i bröstet någon Heidi Södal så släpper han skott här Oslo Johannesson smäcker Oj, okej, vi fick hotna på sjur. Häsen var stor. Det var man slapp och här sån skott någon här. Oj. Men det har gått arbete ran va? Ja. Ja, just. Urkla gott. Ränner han upp och till att Heidi lägger fram att det är ställt för Röna själv och kanske få några på sjura. Få in ett sök när Cha förska Linnon och Hotnarsparsk nu till färjar. Kom så. Ranva Andreasen ut att ta Hotnarsparske och att det resa för Bay Louis och Birta kommer ner att vara vi och snär Hotnarsparsk någon. Kanske hon kan räcka ut för stöten i bröstet någon. Jag vill ha tagit en ett mål någon. Det får råda borster här. Ja. Men det är bara den. Kom så. Oj, så här som stor. Hade det sett chansen och ju sett knowledge. Ja. Tove Ringstar Miljo Simonsen in Ali nu kan fortälja att hon gör sig klara att komma in nu. Ja, det här luktar sen av Allops ja, nu kommer det snäcka för än hon kom in just nu färna halvan timme. Och som det är inte grund till att inte kan in till hon häver så neck go thing visser och vi såg att ta vid så fär Allop är vid neck failure faktiskt en torskan han så får vi några ordla malre var in och som då jag går upplägg ja men köra. Det som det så stövan ser ut nu så kommer först ut på Israel eller Moldova. Nej, här framme är 0-0 ut i mitten Israel och Moldova och ut i mitten Montenegro och Luxemburg här 6-0 till Montenegro. Här kommer så utskiftningen till Oslo Johannesson nummer 6 till Färjön som kommer in ut och in i hennes sted alltså Milja Simonsen här vid nummer 16. Så säger vi tack till nummer 6 Oslo Johannesson. Det kommer på jag matar Chema så lite trösta mig. Ja, vi det har kommit till honom och klarar sig så väl in med Simonsen. Att nu vet man okej, nu vet man kvart att det är inskiftningen alltså ska göra vi det. Och Peter säger vi är inskiftningen. Så som kommer bak ner och toppa och ramla så lite ut ja så vinner så in. Så ja, hade skilla gott. Så för att så tjå om det kan skapa något charmöverlägare i förska allopspel någon alltså Milja Simonsen nu in i förska allop någon. Det som är så att det är vi har lagt det Haiti och Milja att upp. Det är kvickast lägaren vi där va. Och väl sammanspaltar ösna när vi spelar samman sunna mitten. Ever Klackstein här. Som hon släpper fram vid Kaja här tror Torskalandens gör inte. Så det är bara viktigt att vi håller tröster upp i utskiftet åter och där tar fingret inkast. När bollen kunde kanske vara lurar att Hotna Sparsk ja ta värda. Ja, det går en torskeskor foter och Malvägen räcker skjuta ett sånt där. Annars också det man att så alltså just måste få andra bollen att Milja kunde bara runda det finns ju. Ta ta. Men fort. Nu ska bara så bara lite bättre än han gör det Johan och men ta vet om bättre än grannar än han ska. Så jag Heidi hon ligger långt att i brottsteinen och bojar ett bollen.
Ja, bland var Andreasen här vi hotna sparskar flera av de större och förskollökar någon inne i brottsteinen. Ja, samma det. Efter en torske skor fälter av för först i hotlan förron. Jag såg att han kunde vara det trusty här. Eva Klackstein. Så ska han innan så boxarna. Maria. Ever efter. Tvärtom till Rambo Andreasen är inte längst att. Jo, till dem. Ja. Okej, men det var väl så och fint och äckligt som var offside från vi fick bästa lucka var men ja, det skapar oro i varje oavsett att vi jag vet inte här bara en mat att bara fotboll på. Vi kunde allt möjligt för det är nekvå. Är alltså en utskiftning av torskeskall innan Bossem Secker kommer in för nummer 6 i Kymert. För nummer 6 är sen Kymert. In kommer nummer 13 Bossem Secker. Men så två hotspärsen rann vi här till jag vet inte ver näka repa att lite för lågt och för åttaliga alltså back till att torskespeina att skjuta vecka och här spårningen om man ska för att om låta Milja ta det ta Jörgen till hotspärsen där Birgitta Nilsson skora tar det Milja som tog. Ja, så det är ganska nära hon till målet. Nu här så Milja Simonsen i aktion på vägen. Klarar hon den av här. Milja Simonsen, hon har Rambo Andreasen för brottspark. Nej. Ta dömer hon inte. Urban så ungarsk domaren. Men nu får han att attacka. På om. Så tjär vi färgerna Camille Simonsen position för hon haltar vid kanske att usunkunne. Nej, att det är okej. Att det är okej. Ska få förända bollen där. Ja. Du ska ju domarversionen ner. Ja, det var lätt. Så en ett förrest hotna sparskran var Andreasen en affär. Ja. Hur högt så här. Jag vet inte, det är Wilves bollen. Det är inte särskilt väl. Alltså, det är väldigt underligt. Nu ska dansa efter att PKL här inte släpper allt och längt vi har som bollen och show. Det är gott. Oj. Klasse. Jag vet Anse, ja? Anse Seltal. Här står kontant. PKL skjutlag kommer fyra så Milja Simonsen här. Släpper hon! Milja Simonsen! Milja Simonsen! Den kommer på sjön! Kom igen! Det var ett inkast, jag var så klar där och det är ju så sajt inkast. Det är så sa jag inte, jag vet inte vad annat händer. Det är fantastiskt, men jag har alltid att... Alltså nu har jag inte fattat då? Nej, jag stämde igen och sen spyrande till att här var Anchen stor jubelsen här. Det fick jag inte. Men alltså 2-8 färger som det ser ut. Fantastiskt! Jag bara står inte. Jo, här så tjär vi där efter. Om Andreasen inte köpt det. Så tjär att allt torske ska lia och är själv och i rockna. Alltså vi alla hade ganska huxa att här för allt att stäcka och att torske skulle lägga. Och Milja att jag stäcker henne själv och så sa vi alltså okej, är det bara att Sean det gör okej. Vi tackar av. Ja. Tack för det. Alltså 2-8 färger. Jag argumenterar för att mål är skulle komma. Jag just inte, men alltså vad är Ancha Grenja kommer vi säga. Vi vet ju 8. Simpelthen. 2-8 färger och vi skriver för minuter här. Alltså så här hos kontanterna tacklingen här chans att se ut eller hon kommer simpelthen bultrande ut välkommen ut China men PKL så tar man med PKL hon la alltså som Kailan att han och ja, när här kommer vi till paragraferna att det är man säger att domarna är att stäcka spel någon ta ger det just inkast här om man vet är lika ta vet inte men så ser man det men man kan alltså gott själv ta hänsyn till som måste det som rann var kanske att jag just här om man orkar för fair play mode. Alltså har du inte plikt till det. Nej, men ska vi prova vänta du vi. Alltså här att vi inte stär ju och skälta det också. Jo, det hade vi. Ja, det hade vi tror jag att du sagt att det var sportsligt att sända inte sig stad och man ser det lika det var så någon Ranva hon kommer lägga och ser till att vita stora möjligheter att skora ett mål och spela kom vi här nu det ska det vara fitt och allt kommer så överbökna. Ja, och kanske ser man inte en gång att det ligger en torskeskåkare och vi ser att det är något satt. Vi vet inte, men vi vet att det är 2-8 färger nu. Vi fäcknast om hatt och urslutet och i lötning alltså för ska kvinnlandsliger 8 liv någon helt hända stöva så här har vi alltså vunnit alla dysterna. Nu ska vi lycka alltså 25 minuter att chat men ja. Kajla färger alltså jag vet inte vad man ska säga. Kajla färger och Milja Simonsen. Ja, alltså vi ser att hvis vi skulle göra hashtag så är det hashtag Milja syndrom eller ett landa. Alltså kan inte hon ger? Ja, men hon kommer in och ska i första allopspelet här en frakt alltså ja. Eftersom det är spidare för Wolfsburger.
Eller också han har gått högt fel. Ja, kvar var det. Mira gör nattra. Men nu ska vi lycka ösnen finna det och hur omställer vi dock till hetta. Alltså 2-1 till Färjar nu. Alltså och det kan nog tulja bara lägga sig åter att välja testövna. Ja, och det är något som säger okej, kväck. Nu kan Milja Simonsen kanske åter göra det. Kan hon ta Milja Simonsen? Lämnar runt den här. Han får brottspass Milja Simonsen. Jag går 8-4 rockar vi. Nej! Jo, brottspass för Färjar. Brottspass. Maria. Ja. Helt ösnen att det sa ut för mer till att vara innanför. Brottstäja marsche Milja Simonsen. Ja, de har väl lucka så skaffar för en gång ett brottspass här. Jag ska säga att stormar kan läst. Ja, nu är det stora fjäppar. Ja, nu ter vi knappliga. Så kött kan ta väntas till hållet. Men det är mal än. Kom nu. Ranva Andreasen, ikke här. Ja, och det vi hållit det först eller är helt det först för att ja. Och där går jag åter men om det är all in det inte tid så där. Vill jag försöka få ett brottspass här. Ranva Andreasen. Brottsspasskytte kan hon öka till 3-1 för Färjar. Kom, så parkerar vi. Är du klar? Är så klar. Nu ska vi klar. Ranva Andreasen är det några som kan placera så är det hon. Ska någon lycka lägga bollen till rättes först. Det kan alltså skapa. Det sätter några brottspass i jocken och i kapitlen. Vi klarar första fyra. Kom nu. Nej, Ranva Andreasen här. Oj, så när Ranva Andreasen skjuter himmel högt upp om. Så Olga Kristina Hansen gör det i distan emot Montenegro. Alltså, come on. Ja, puha. Hur skulle vi efter som tror jag och hur går bara sätta dem innan så in. Vi vet att Malvarjer och Iskapin utan att ta några kvinnor det är inte Malvarjer som kommer helt dikt ut och så innan vi ska bara sätta dem innan så att gör. Och inte grunda för att tror jag någon stor missnusla här alltså ett brottspass ta Oran det var synd i rockningarna men vi tar av och göra. Ja, det är bara just och kon stövande nu va. Vi det finns bara luft men okej. Vi är bäst under trust ja. Det ser du, ja. Och ett åkt är rätt. Här så för en god fall. Men det så som Arne Maria att här vi kan karriera vid nu va. Alltså böckerna väl det sagt det att nu sitter man sig att man parkerar bussen och men vi är bara inte lika goda ta. Vi gör för några chanser borster och få skapt eller lite själva ta vid för också ordla defensivt. Du vill ha ett liv som bepreg av neck från offensive ligar. Tog är då östens Tävids Sjölande skulle satsa på. Tror östens som vi vill ta så om i samband med ett Elias det som Peter Clemensen har ju sagt det som Logan Sjölver har sagt. Hade sett att säga att Ujars kväll det att ja men vi skulle ut och spela för och möjliga. Vi skulle färra efter sektionen. Vi färra att lägga och några ställen alltså till simpelt för en chans till att komma ut omgång med vi. Nej, det är akkurat det och ta vidare till att okej kvar är akkurat dikter till är simpelt. Alltså vi det går vägen men vi det här var så går offensive krafter att det här vi skulle som spela på. Ever Klackstein kan hon nå här som bollen ja. Men miljoner en god och gör också rätt. Ja, och nu skulle jag huxa att det hade målet till 2-8 alltså om vi skulle bli vi att kalla det här inte ju samt vi att skulle man stäcka spel och skulle man inte så är kanske gärna ut efter nu ett brottspass som så blir missnöjt alltså 2-8 vi tar det. Ja. Nu får vi det att det här som är man fär inte när vi tar armen att då ja men så är det bara att jag spottar sitter så hade vi haft det så trycka Lashley så kunde vi kanske rätt att lagt och defensivt så okej kom med det så 3-2 så går man för också något annat men då är det inte så skräck ja men jag har fullt alla där bort som Jocko Peter han tar rätt rösten det har vi sagt att vi gör från grund för att kritisera några John att de försk och kvinnor alltså 20 minuter från att trycka sig luttök och ha en montan karpinchne häsen händan stövan säger men så är ancha raffla om så har vi vunnit alla trycka distnar och så ska det hemma köpa något loffer. Ja, så ska det simpelt. Men det här akkurat stövna som anser ger att man kallar ett taktiskt frispark och färgårdskors. Hon är rätt till den och skilja gott till att Torskaland var vi shotade upp. Vi stod inte så klara här. Det börjar när vi onka med vad vi och när. Så att det var skilja gott. Där får jag frispark helt här att till Aja vet jag kunna så jag fyrs blir färdigt. Det ser ut att för en början av arbetet här för Ruta Borstor. Så kicksar det här till bättre. Milja Simonsen.
Ösne Flöjre som melder seg klarer at hjälpa henne. Her Eivor Klackstein, tvärsrom till Miljo efter. Klarar när den handan upp, det det kan ha längt vant jag. Ja. Det var annars en go outro tog bättre var så för länge men det var average blev för länge bättre så det runt men det var också cool att lugga. Men så vi såg vi här omsättningen vi läp vi alltså nästan att version jag alltså det ser ju ut man också när bollen ända nu tackar vi det roll där vinna bollen spela med lockon. Det har missat att skjuta att vi skulle sätta fram att sätta där torska och trust och kanske få avsluta och för ett som tre mål någon. Men så länge vi lägger trusta och fire omsättningen så haltar vi torskallan från att genera goda omsättningar. Kommer vi bara attacka utifrån hästen ner av 40 minuter. Och hinner det nu. Ja, nu ska vi lukka hans etter okon her. PKL, malskjuten Tjadarmon. Her! Är hon här vid att jauna för Torskaland. Tøy beter för hatta skåte fram vid Ötlån. Ja, fortsatt till inkast. Men här shit alltså just med som sett. Jag vet inte om det var min nej. Jag är snö inne. Så det var nervi. Blev det inte se om skott som ända som inkast men vi har andra stövar när de släpper vet inte bollen vi stannar och hitcha så loven är skjuta det här är sånt där under det blir det ju för igen men oj Maria Thomsen är också att ta emot här. Det är framvis Janläger in och dystnorna mellan Israel och Moldova. Så tog är det bästa vi också nå till det bara halta detta. För det jag vill oanse så haltar vi detta så är det så är vi det så super cool. Spekulerar mer på det så har vi ju vunnit alla distans shorten som kommer efter så kan vi dyka denna till oss. Ja, väl lugga vi skulle inte ta många och fotland här. Men så hade vi det enaste li och i Ötleböckaspän som det finns för sted. Det är sannolikt en ett stämpel. Nu ska vi lukka ansa efter här. Och du vet inte hur det är ta alltså hej ta så är det vi spelar och vi så vet inte hur det är lot men det kan vara man har fyra mån så vi är väl efter ja då kommer Napoli så vi väldigt lejon eller såna jag vet inte hur det är det pura till fältet. Det är så lätt här fyra balkar och jag ser inlöjande undan kappingarna och här kommer åtta en bojar och kvar en balke och så tar bästa tvåjaren så det är 5 li som kommer på sjur här som så var lagt samman vid resten av London och i undan kappingarna. Men vi strujas, men vi handlar bollen bort. Så ett inlägg här. Väl stod bort till Maria Thomsen. Där Santa Clara vi är bilje här Torskaland. PKL runs vi stod där så att en torske här ja till bättre Anna Hansen här. Vi har kvar bort till fältet ner och Brostein och så stannar vi till skalla och här är det Torskaland alltså inte kvikar och kommer upp efter bollen. Jag vet inte hur vi inte kommer upp från alltså det kommer touchat meter det är just alla månen. Nu har vi lovat att man så mycket in i resten. Sedan nu så att här ut till att lägga utan också stabilt trust här alltså. Det kan naturligt kanske att som du kallar det parkera bussen. Ja, nu får det så kommer Emilia Simonsen. Om hon kan göra det efter kommer den Björn Ölier den Jorsko till Samuel N. Ja, och vinner natter. Kom. Kaja och Emilia Simonsen här i hotnatökon om handan. Bollen ända så i fruspark här. Men det är vi har brukt en urskiftning och vi har näck gott folk efter bunchen in. Vi har går 15 minuter måste läsa efter stunden. Och vi har en Elisabeth Wang som är eisne ser arbetsom och hur den öliga renn i Orske. Arbetar ganska nära med någon. Och en ser lite mittfoss eisne en unga gente som kan göra några vi alla sparkar joker men i röver ja Katrin Axmarsker eisen här. Så vi skulle inte rias att sedan nytt fruktfack in om så är det också kurs tröttan. Dömer till 4 mån 4 Torskaland så här släpper hålla fram vid spel någon här. Det kan bli det sätt. Maria Thomsen. Maria Hansen och efter här ute. Ja, det är gott. Ja, poppar upp där. Maria och
Så siktar där efter Miljo Simonsen. Hon är näka ensam där uppe. Hon ligger pura. Det ska också med att hon är nästan inte en runda ut efter hon spursta sedan hon kom in. Då ska hon lucka av luft alltid och så de häver orskarna tanska brugarna. Spärra förståttligare för hon arena. Ja, så klart ska Elisabeth Wank att komma in. Henne först för vi så henne och i hela kappingen och det är väl inte bara Ralva Andreasen och för målskytten för ska in någon här sked målet till 8. Vi säger hjärtliga välkomna till nummer 16 Elisabeth Wank. Det är en läkare som jag känner ordla väl så jag kan säga akkurat hur det Ja. Jag är så vant att därför men hon är hever en kolossala renn och kan renner in till negativ stopp. Ja, hade inte en allopslägare som för fittandast är bulten men hon kan fylla kan arbeta med bulten att fram och simpelt fylla en lägare ut och ett. Så hade det nog akkurat den rätta inskiftningen att göra på nu. Ja, den första att man så och ja, då så han inte tillvita men Jever Torskaland i ett hotnasparsker. Ja. Det är bort hotnasparken kommer på såna mat och det som kunde omgängas men ska vi lucka loven igen först. Ja, det är gott Lise här. Super. Välkommen ut här. Ska släppa sig att spela stort här på. Och Anna, ja. Det är otroligt att anse kvik att läsa spelen. Alltså hinna Sandel som figurerar kvanska däcka. Hon säger okej, vad ska jag här för ut träda spela stort utefter ja. Alltså hon bryter spelen ner som ingen annan oss. Och här Elisabeth Wank. Till länge sedan vi då sen så är spänlös allopskänt från förskalinon till stora Montorskaland som sitter att i lötne och till alltså 12 minuter att säga gentle så är vi där. Ja, det är rollet. Fräsch för några först. Men jag har nog huxa om att byta Eivor och Elisabeth om för henne arbeta som tränar med att renna. Nu ligger hon alltså vank det ligger ett öl alltså det finns uppe av henne. För nummer 18 Fatma Isik. Nummer 9 Sergej Chinar. Ja, det är en god läkare som kommer in nu. Sergej Chinar. Nummer 9 Cha Torskalande. In alltså för Fatma Isik. Röjn så vi skåter beinlöjes här. Allt tombollat. Det är vi spänt att höra. Ja, pardon. Med till en kvinnolandstis av Torsvattle. Vi är ju i det 8,803. Den stora facknaver av fjälten i här. 1103 skrassätter och anskarar till händan här disten och till Alloj ta tvåfalda av svenska disten. Så Eivor Klackstein kunde i 1103 fältene få ett mål att säga att ta Eivor Stuttlet. Heidi Sevdal och Eivor Klackstein. Helt överlängt. Ja, han fick hälan i benen Gina Torskaland fick hot. Ja, det där. Nu här var där rund ut och ett alltså distan här är pura färdiga. Där Svenna spelar så dyster så tatt i mitten. Här Halla Orskobus ur som jag vet inte kvar det får vara för. Nej, det är ett helt egen katalog vid det ute i julet i Ötland förruna så kolossal rennorska som det förska li har lagt i Ötland distan alltså sälja kanske ta det som att Montenegro var en distan som kostar i öjlan och någon till alltså orskarna. Ja, ta runda läkare till att man simpelt att det också att alla vår hälsotillstånd är okej, ja.
Men det är något vi att det här var haft en kostplan nu i flera månader och har varit Mivus motors ner luncha att man är väldigt gråtseriös och det kan man bara säga att det sast att det att och det är sällan man tar med sitt landstister i Europa Cup och Champions League och landstister att det är så touch minuter när man ofta att det först ska in och så ha troplagare. Det orskan ska finnas i vatten och inte i långt. Men och till här vid er och nu och till er senaste 20 minuter nu av hesar här inlejande HM undan kappen i förska kvinnolandslinjen. Kara där hämtar siren HM men så är det alltså osäkra här i inlejande basketspel någon och till er så kunde vi det inte chocka mer kan man säga. Så är man rättliga fräcker. Ja. Alltså man väl Karan. Ja. Ja, allt som älskar färger hoppa nu i skolan någon. Och som jag hoppar här, ja. Det är tråkigt att vara med det. Det här är oj. Man tror inte se annars att man följer att man reagerar och bort vi att se från ekva. Vi vill att för en lucka ha händan desten avgrötan Iron vid Gerard Nakra nystöver om ändaliga tillvärna tja. Ha skott att Anna Hansen. Tar han ut och kostar alltså att hotna spark här. Det är akkurat här som ofta det är ont att som hotna sparkon att det ofta det är bort det som att det var något nej och han ofta det som blir farligast men här med sån simpelt att det är nej att färra ut ett sånt. Ja, hon gör det som tar sig outgörna 100%. Vi vill bara släppa undan ötnesner hotnaspörsmål och frispörsmål som inte är all nej men kom då får jag bort. Hotnasparski här tja Torskalante Pekel. Oj, här heter Seudalin och sparskar borster för det färger. Frälsare heter. Ja, strykne. Ja, nu börjar vi att spela så inte för ultrad av fotboll. Kom så. Det var gott alltså. Stående intakt framme i 2-8 alltså kom så färger halde nu fast här senaste lötna. Är det ölt tror som det grad om nu. Ja, tror inte pastor till Torskaland här. Så tror jag gott där. Ja, där har man sparkat jämmer. Så jag här Heidi hon är helt inne. Ja, Anna verkar gott något snär ta så nu. Vi tar en backup plan att ja. Spurning om därför så där beinless. Det här från Dagsar Gerard till allt och till framvis ända ner nummer 14 allt hon Kolak som texar av allt som vinner om Dayboltar tror Torskaland i här. Är det att springa av beinless för att smäcka till där. Anna sätter flera spelare i mankar här just nu. Bant i muren. Och så Milja. På nästa slä så kommer vi färra hinvägen. Ja, för det kan ha längt. Ja, Milja Simonsen. Vinner han här Elisabeth Vanke. Vi heter Pura Fruscher nyinkomna spelare. Vi tar Gerard nu spelare som kanske inte har runt och lugga nästa när kvar hinnom. Det är så spännande säkert för Milja finns på sjur så var det när vi är spelat men vi det har bollen. Det är tydligen mest på nu. Och först inkast här Birna Johansen. Då narskas vi då snä så här fast nu vid just någon här och inkast vi pjörs skont och konstnäck. Nej. Vi går gott missa bollen tror jag för när det kan upp att Arne vi kastar. Det lyckan och lite lite. Vad tog. Ja, det är gott. Ja, vi är så ett malsparsk här. Nu kommer vi så se att Luxemburg har skott i ett mål i dessnån mot Montenegro. Här är 6-8 nu. Ja, så för att det har tappt så det men det är alltid vid ett mål. Ganska samma syndrom som det så mot förjun att alltså man ska lucka lite över allt och alltså man ska släcka sig och väl till rättes så är det att lucka väl klara att skåra. Ja, var framme i Sion lägger in just nu med Israel och Moldova så det så dåligt. Det är ju totalt lugga mycket och här står han hälsar 5 minuter så kunde vi flytta av kan hända ut just nu mellan Israel och Moldova. Vi skulle bara vinna hända testen. Alton Kolak en affär nummer 14 till Timon. Vi frus parker hette det kan nog längt ut i att skjuta så vande men det kan bli vanda mycket inlägg.
Så stod Anna Hansen här bland, ja. Nu får det dansa om man tar bulten nästan. Och Anna, du har steg väl. Men man blir ju så bänchig kvar bulten kommer in ett och mål till man vet att det ska ofta så lite till att gå bort för fram. Här är det läge. Så vad ska hända här? PKL ska låga. Anna Hansen kommer väl ut och förska målen här och Bjärkar. Sådan Anna. Det är gott. Men det är kolossalt rust så att här det ska upp i flöjre vandamyklon ansökt hon här. Och till er slut en PKL in 4 här. Ja. Förska fötra bollen här. Det är dem Karagens. Och så här efter. Anna Hansen. Gott. Och Anna. Tyskoglu som är rönn så vi skått i här. Inte troblagar tja Anna Hansen och i förska malen att tacka sig av här sån. Fyrst här. Och så går Bjärkins ner. Ja. Kommer väl ut här. Elisabeth. Jag kan gluja här. Ja. Skulle ganska säga sånt där. Karagenser och Birna Johannesen tar över till att ta spark till. Jag har inte gjort stitchen upp men det var givet och också alla när hotna spart bort. Det har varit långt till alla. Ja. Nu börjar det spalt stort här. Karagens in 4 här. Här är det Birna Nilsson och då borster i första atla. Skoppas upp Marianne. Expedera ut här. Heidi Seudal. Att Luite Sindrat rätt förgar 30 minuter plus ta läsa. Så vi slappar. Det kan inte göra så näck för det är inte hänt så näck för sett knowledge som ger det att man ska lägga ner några dryck vi vet här. Och här sig grann alla vägen. Gammal nu för några röna. Milja Simonsen här. Jag kan nog släppa Atlanvägen att ha blivit dekan och längt här. Och så att det är 3 för meter att klockan nästa förska andet alltså det är Anja Atlas upp på hjälpen. Ja, man säger vad ska vi lära det här ännu till Elisabeth för att hjälp vi stannar här och klarar ta det kommer att hända. Ja. Det är det finnas att lära. Ja, här blir Anja Ora teaching 4 här och förska linon heter en spårningar om att få en där hesa här senaste minuten när så från handen 2 minuter att säga. Och så har vi förska alltså vunnit alla trutchar inlejande HM undan kappingardister här och Törsvödle. Goa till Anna, goa till Rika där är till en utskiftning. Det ska säkert väl passa om en minut ett lockshore ganska tvär så ska vi lucka få två gänga vi tog. Vi tar oss en efter och det vill det nog vara Katrina Axmars som kommer in och hjälpa Jamin eller femma. Elisabeth Vanker som så jag nu kommer in hur är neck att säga så nu över det så säkert visst. Det är dock inte det som Torskaland har väntat att här kommer att stövan där för att stanna i. Nej, det är en stryk rockning som jag tar emot. Nej, så tjock stryk guys nu. Vad är länge bra i rockning vi? Ta liver kaukar i skolan någon till gåalla av fjältene. Milja Simonsen det har vi sagt oss ofta kan Milja kan Milja renna nu jag hör det men jag ser inte vittar Maria hvis det där ska till ja det är gott att veta man är bra jag tror fast en korsangare här skulle vi ska vi sluka få ett här avgrätt fist Arvid Sinjan näka som helst alltså nu efter det kom förgar PKL här malskjuten tja Torskalante men Heidi ja totalra gult det kommer här ja det visste nej så vi får se men hej om vi är sekund för så hon finns ju långt att vattna borster så det heter pura bart och gerda men bara öppet det akkurat och så få att 30 minuter att säga här och 30 minuter så om 30 minuter så skulle det heta vara i utstäget
Så nu är det om att hålla tätt. Och här var Gustav nummer 6 av Färjön, Heidi Söder. Kom nu. Det är så lite efter. Vi är så tatt vi. Vi har varit ett mål från en EM-undankapping. Här Anna Hansen. Nu är vi simpelt det gott. 5 minuter från avklarat. Ja. Halvan 3 minut. Så är Ösne tojen som domaren har lagt att säga att färden. Och vi tar en urskiftig efter Ösne som är kanske klara. Ja, ett först frusparsk. Ja. Får in nästa slä och tar ja. Och här är Olga Kristina ligger. Hälsar hötte. Nu ska om hon inte är ilt nog så ska hon bara halta den löte. Ja, där vill jag ha honom upp så jag vi torska skulle lägga ner. Hästa börjar bli center torska tillstånder. Nej. Där vill jag ha honom upp och ha spel till upp efter. Där vill jag se om det ha en möjlighet. Och vi ser pack till nummer 8, Eivor. Så på skoppa vad Där är öliga onaktar så jag här. Helt där lucka onaktar så inte vi att domaren hälsar sig mer här. Maria Mittfors. Det är alltså ett golfkort här till nummer 9 Taimon Sevki Chinar. Alltså Eivor Klackstein, tack för insatsen. Eivor Klackstein och in av att kommer alltså Sarita Maria Mittfors. Men Ösneberg det är vi sucha kvoss frustrerade är det så här torskisk och damnar. Och vi lät dock inte spela att få vi purar och vi får lätt att här vi förenkar er sen signar på att vi kan gå sen sajt men så säger det bara att det är okramenta. Men det är så i mig efter. Eivor skilde hemma vad ska jag lära färra Eivor att det är fint super. Här kommer det frusparske från Löjvarke. Oj, ja, är om att lompa. Nej, nu helt torskiska Malvarjan Selt och Akkuts, men nej, hon får så ett malsparsk här. Skvätt, kan vi äta för något? Och hon släpper inte att fighta. Ska vi äta? Hur släpper hon till? Halv. Och tar frusparsk. Nej, hon dömde malsparsk. Ja, att vi nog spittla där som äkten tog i point. Nej, det är ett frustrerande. Så det blir rengstöva. För nej torsket vi vid sucha av att någon lötne där är örsumläger tror inte det var stöj och där kunde vi så bara visa en av så Lucas Sälle till de inte för 8 nu skulle det bara inte jauna här allt nej han sätter ja det gott och så är det här det tog den här och ett skott som Anna Hansen är här är inte troligare så halt jag vi för att se Ester Urban domare flyttat upp här här är tojen kan Ester flytta av ja här Urban flyttar av och färjar har vunnit och i mötet Torskalante det var det närmaste av Risa och Josef Bachnon men det var ju förska kvinnorna Säger Chargar i Bachnon här Säger kvinnor oh my god Maria Lia till Locke vi kunde inte anna en roba och pjut och kör någon torskiska läkare när taggar och långa borster taggar hörnar av vattnon och det är som att få en vattenvött och den kan chatta i monter det var så men vi sucha romerna förska kvinnor det fantastiska sucha Maria jag vill se vi tar just det vi har allt som vill just det är fantastiskt kvinnor har varit just det här har varit sucha så här lutök och vi har en undankappingne är så jag vet ta nästa eller Anna Altrimon för skulle Anna Malle och jag Altrimon då tror jag brottspass på missat vi men här alltså ser smalle tror för en gång så jag drar var långt här och kött där till Camelia skora mål Milja Simonsen här till 2-8 Oj Maria vi tar just det här sensation för hej vattnet här hej du det är ett kan gå det är ju sånt man är vånad och eller är vånad men detta vägen det kan inte ja och vi tar ta så väck med det kanske vi kommer vara bäst i tvåare ja och här var rockna som sväkar och bara men kanske till och förvinner i hinnon och ta syndliga match och nu går så helst att säga till att det förska landsliga nu skulle gå uppdatera så in ordentligt. Jag vet inte om hon är att Lin Disney lite men det ser ut att vi är det ena Sali som vi finner fotla urstöke i Backasplan. Fantastiskt. Trutche Dister och Trutche Sikrar till försk kvinnorna här på Torsvötlet. Här börjar vi Luxemburg höstkvällte. Här kvinnorna Chakon vunnit 5-8
Så var det Montenegro, där blev ösne bastar. Här vann vi 2-8 och nu alltså ösne Torskaland måste botcha sig för ska kvinnorna. Och här alltså förjar vunnet 2-8 av Torskaland. Här kommer det drassande vid Emilia Simonsen. Hej Emilia! Hjärtaliga till lucka. Tack. Och nu stannar vi och är glädjer landslagsblåsen men det är inte Ivas då vi snackar hit här skulle Ivas så är det alltså Emilia som jag ska se smal i ösne. Hjärtaliga till lucka Emilia. Tack för det. Vi ska bara börja vi som mål någon här. Hur så särskilt det som händer här? Jag vet inte att vi får ett inkast och där reagerar sent på att linjevärden pekar faktiskt inkast till och tävlar förvirrade. Så jag bara längre så har jag. Ja, och titta det är inte ungefär om att la en torska skulle lägga. Nej, det är faktiskt inte mest. Nej, det det händer ju. Och så också bara att du kommer in här, vet att du tar sig sin runt och en familj börja in eller förna komma in och sätta fot i alla spel så som du just i hinten ösna. Ta vet att sätta till något som blev till en liklotter guys när Linon hur trivs du ute? Jo, det får inte lägga den som är inne där jävla gott. Och där kämpar det härst och det Heidi Ramma upp i alben. Det rätt inte att kappas vi. Men jag hade att det får inte kunna komma in och ha sån där äga kraften och ta. Det var just det just då som förbi väl Milja. Det är du ständer som säger så här, det är det du som skorar att säger smal kan inte gå där. Det är alla där. Ta. Nu finns ju assist Lina Dessner och hade det kunde ända kapisna i en mål där. Och säkert normal. Alltså ett mål som plan också tuttingar vi inte. Heidi spurte mig och Jan det du vant det Argen och så helt ärligt hantna hjärta vi tar inte vanta till för att komma över osäkra. Hej du vant det? Vi hade vant visst vi gjorde och bästa av oss vi kämpade Atlantisten så att vi vant vi gott kunde kurser spela mot dem. Alltså vi har spelat fotboll mot dem. Det har det sannolikt. Ja, det varvata lukar som frien över så jag ändå när Pekel hon lägger faktiskt här 8 tag det var säga med något spalter här. Hur avska tälla som hålla i ihop någon chatikon ta att det här kommer fram om här. Alltså ofta kan det sig vara så att lägga från nyheten men det hade att lägga kämpa upp på mer att det får mal kom till det är så tulligt just nu. Och vi vet att vi kunde få fler mål i det stå. Alltså det var ju så att vi alla kapitlen vi finns mål i alla just nu. Och tog vidare där när vi skulle bara pressa och köra så kommer vi där ska få mål. Det kunde sannolikt till att Stockholm Bobland fotbollsspel och ta alltså tusen tack för det Emilia. Hjärtligt lucka och så är det vi att nu skulle det ha en montankapping. Ja, det ska vi. Jag också då. Det är helt fantastiskt. Det är ordentligt gott. Dejligt Emilia. Ja men tack för det. Jag att du ska sända stafetten och är till nu är Olga Kristina Hansen och är Olga Kristina vi lyser bara bantu och ötlon. Ja. Tack kläder väl. Ja, det var inte. Hjärtligt lucka. Tusen tack för det. Så får man också en flagg. Ja, men vi gnöser på jag springer till Olga. Alltså det sportar miljon då och Heidi sportar med alltså hej man vant det där. Hej du vant det. Jag vet inte mer vant det. Alltså jag hoppas det. Men vi visste att Torskaland nog var det bästa liga. Men vi spelar hemmavätle och skitje alltså det hade det är ju hemmavätle alltså från man undan vi tar så syns om Torskaland som en sån risa alltså att här skulle vara så förfärligt bättre än Ötline alltså det hade jag lokalt det visste det alltså det var det. Nej det hade faktiskt släkt var det alltså det går det är går tekniskt det hade jag vi så i det att det har en god teknik men alltså det verkar som det får sin nyhet någon vi pressade oss inte så vi ska ju sen höjda här mot ändan tam dom ju inte det över att han för nej jag hade faktiskt inte för hålla inte man får härst ut där ta dom inte så vi ska där sen där kan där ta skillig för så kan se där jag hörde att det var ute i Åtjångstan i Joar så det är kanske rätt att vi kommer här ja det är nu är det så att för en tid som skulle vi är just där ni huxar alltså Atlantan är upplevelsen att för det första det spelar kappingen hemma väl till show var nu en center sälja vecka var det prototypen höstdagen när du kom hem Atlantan är upplevelsen kan du säga om att det är Atlas så nej ja men alltså det är uppskrivet allt det är alltså next storyn hade jag vid närkant till det och men dock kunde det kunde vara det var allt det var helt fantastiskt och det enda så säger jag ja det
fantastiskt. Ja. Men pro diska där så särsta ut i Torsvall nu heter en Oscar fjäll som har stämt upp på det. Kvantutning kan ju ta under Tyskland där. Alltså det är stor antydning. Alltså vi bröna bara konservera och själva. Men sjön det alltså det är nekras ja. Är man tar man just Oscar mer är man höjna kan ropa och då vill man göra det extra. Nu är det så ha en undankapping och nu får vi sånt vi tog så långt handvägen nu är sånt reglerar om att det är rustigt men om vi långt skulle huxa så långt vad skulle vi vänta alltid kon vi ha en undankapping alltså jag kör också ont än men vi tar ju vi en för fyr och fast spalt vi varje dag halt ja ja men då kommer vi där som möta nästa Skarlion så jag vet inte vad ska vänta. Vi får komma på Jörka Västa. Det var fantastiskt att följa dig kom. Vi glädjer oss öliga jag också sen här vi kvantutningar till här för kvinnor fotbollen eller fotboll för kvinnor vad skulle skulle kalla det för att när det ösen blir någon sån mer eller mindre politiska spårningar eller en sån Janstov spårningar men vad gör det här vet jag också utan så jag vill döma så torskestli här tjejer de spelar i Tyskland flera de spelar i Frankrike i Östne och så har vi tidigare några få som spelar utomlands men det är inte som att det är nekvar för kvinnor som här var tantrarna för utomlands att spela och tävla som professionella över alltså fotboll kan det avska till på några mat helt ja alltså det har helt störst vi såg just när Everton vi ser i Spanien alltså det blir tid men det var flera som fick blå på tanden och snärt då. Ja, där rockar vi. För här är kanske inte rätt svär på det. Du ska släppa om man att fäckna samma vill följa en other. Hur färdigt det färdigt där? Jag var faktiskt shortla. Vi får kvar på nya hotellet. Så det börjar nu och så finner vi nog det också. Ja. Och vi slipper ju med att brottspascha och mot Luxemburg. Nej, alltså Ranna Jag också yes. Nej, det gör inte. Kan se jag som skjuter så tror hon och skulle lucka längt på. Ja. Nej, det var sluga längt allt. Nej, vi låter ta lite chat att det var shit, det var flytande lucka. Ja, det var lucka väl. Jag ska lägga lucka Olga och vi protog och Atlont och över vecka chat här. Ja, det var fantastiskt. För om man och fira det sen vi någon. Ja, tack. Alltså Olga Kristina Hansen som Thailand Andreasen förut tog vi lite bara banten någon här förska linon. Jag think alltså så vi Lucas skulle ta samman om det risa störst. Större än det. Ja? Ja. Alltså det är att man är väl rätt för vi en underkapping men till när vi timing av touchpunkten nu vi gör det. Nu tar vi som du säger det är en sån politisk spårning som hänger över det vi kvinnor och fotboll och till att fotbollssamband äntligen får det att göra som det mer på sjur. Och till att kvinnor nu är färnar att huxa sig mer om vad ska vi måste simpelthen bara ut av vissa fjällen är vi då och inte också något om att fjällen ska komma till terra så att det är några vi att en fantastisk timing som gör att allt blir så stora romantiker och komata. Det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Nu är det så en HM undankapping och Torsten jag att hon spalt i august Vad skulle vi reellt vanta av förskalinon här? Ja, nu är inte alltså jag har inte drömt om dessa stövna men är färn här än. Men ta kommer jag att spela mot starkare Lyon. Det också med att Torskaland skulle spela inledande under kappen. Det var störst måste vi hade som vi klarar av att vinna. Så kan man också okej, så måste man vara nästa och så är det att det var signa i Israel och Moldova här och underly så och här är det några Norrland som vara via som är sitta i bena till och det ganska lite rymliga väl och spelstil men alltså är absolut inte bänge för det vi för att visa gå för god tror jag att ja och jag likar här simpelt bara präkva till att komma att rum med det problem. Vi ska bara ett mal mer måste det så allt under kontroll och tar Tora spela fotboll oavsett för most av er. Så jag fått alla det att det för att göra sitt allra bästa och få några goda slut. Kan man läsa här en parallell över till manslandsliga. Nu är vi skulle sjå inte samarbeta på inlös 8-8 vi mansfotboll och vi allansliga månnon. Men till att vi 17 år ni har sett att allansliga månnon tar ju ösnen för en utlatera. Vi vill gärna spela mer fotboll. Vi vill gärna vara skapa och egna mål och bara just på sporter och så då på showdallop. Till att man röner att skapa mål och själva vara spelstyrande till ösnen
snackar vi så tjocka kvinnlandslaget. Ja, och man är extra virring för en liga som röjnar spela och som ganska så täper 2-1, men man är rönt och spalt hellre än att man inte rör bulten i 5 minuter och täper 1-0. Alltså vi inte kommer få boja till vi att wow att täpa tepors till. Ska vi skulle inte visa till att vi då spelar fotboll till och till en här som man är att landa fotbollssamband man är sagt att man vill ha en rejan tror överhuvudtaget först kan fotboll. Är ni och i fällen runt i landet vi måste finna en mat hur vi spelar fotboll för det nyttar inte. För vi skifta en annan svenjar ut som nu vi Lars Olsen så nästa försöker man inte till så tjänar något annat och så tar nästa något annat till att man häver funnit det här vad ska då ska vi finna en EU-ship av mata vi spelar fotboll på och köra till alla vägen ut så det var ju inte spela så även nästan till vi att akkurat i F-delen är så klara få gå urslut i Europa League. Och kvar jag tror att jag syns kvinnor så ta visst att vi checkar inte smittar det och vi tar ett och säger landslaget att Rangers som är var spasse och tar så spasse till ända spel ja. Så att det är vi det är vi att flytta några allvarliga fjäll i första fotboll och ta oss av dem i första fotboll. Det är dåligt. Ja men det torska ska fjällen tävla flott. Och det tävla flott Leviks. Färjar har alltså vunnit 2-1 av Torskaland i det. 2-8 mot Montenegro lördagen och höstkväll alltså 5-8 mot Luxemburg och här vi först kvinnor osäkrar vunnit alla sina trutchar inlejande HM undan kappingar dyster och här vi går till HM undan kappingarna ja men som balka vinnare simpelthen. Ja, vi är inte en tally som sänder starkast nu att vi det landet som hinner sig efter och säga okej wow Berg som har gått sen för. Ja men vi glädjer oss att följa först kvinnorna framöver och inte att man det hjärtligt att locka vi flotta average någon. Stort tack för det Heidi. Ska vi jag syns tack lem. Jo och så säger jag tack för att det följde vi och vi tackar för okon här av Torsvadli inte först kvinnon hjärtligt till locka. Kör för